Hej och välkomna ska ni vara till Supersvängen. Nu kan ni ringa in och önska låtar, gratta och hälsa. Och först på tråden har vi Benita. Hej Benita! Hej. Hej är Benita Chen från Mossan. Hej då. Men hej Benita, hur mår du denna vackra dag? Inte vet jag nå, men det är så vackert. Det blåser nordan och temperaturen är 2,3 och fönstertejpen fladdrar. Jaså, ni har så kallt där i Uttermossa. Jo, det var svartis in i morgons när vi var ute och massera. Dyra, flatta och arsel, den var postlådor. Flattade och arsel. Ja, hon stula och kolla upp skinkor. Oj då, hoppas det gick bra. Jo då, vi gick in till mig och tog några hotapulver, så det var nog betalt då. Jag och tog ett hotap samma gång. I sån hoston vill som inte med sig. Akta dig så det inte är någon corona. Nej, inte gärna sjuk i ronan. Skulle du vilja skicka några hälsningar idag? Jag skulle kunna hälsa till sin Sakari som Sandarsen i byn. Att det var nog dåligt skött nu den var lådor. Kanske Sakari hade fullt upp idag så han hann inte fram i tid. Nog bara latin skulle jag säga. Vilken låt har du på önskelistan idag då? Jag tänkt lite om jag skulle hålla mig till ämne med harkon. Så jag skulle kunna önska Hurricanes Sleeping and Sliding och hälsa Tyra. Den låten borde vi nog ha i vårt arkiv. Tur är. Jag såg Hurricanes och Blaffes lokalen i tiden. Jag var i Narika. Remo var nog lite vackrare då och en massa flammor hade han runt sig. Då ska vi ta och lägga igång låten. Hurricanes, Slippin' and Slidin'. Ha en bra dag och så hörs vi igen. Ja. Hej och välkommen igen en gång till Supersvängen. Idag tar vi igen emot samtal, så passa på att önska musik, skicka en hälsning eller gratta någon. Idag har vi Benita från Uttermossa först på tråden. Hej Benita! Päivää, Sakari Uttermossanista täällä, hei. Oj då, nu är det nog något fnurr på tråden, för nu har vi Sakari här. Päivää Sakari! Terve. Kuule, mä meinasin vaan soittaa ja kertoa, että Benita oli kyllä väärässä, että olisin laiska. Oli niin paljon hiekotettavaa tossa viime viikolla, etten vaan ehtinyt hiekottaa siinä postilaatikoiden kohdalla. Että terveisiä Benitalle ja Tyralle. Ei mulla muuta. Kiitos, että soitit Sakari, ja hyvää päivän jatkoa. Heippa rallaa. Då ska vi ta och försöka igen. Hej Benita, du har ringt till Supersvängen. Nej. Jaha, hej. Hej, Benita Chen från Mossan. Hej. Kan du vänligen stänga av din radio? Ljudet går runt. Jaha, vänta lite. Bättre nu. Nu är det bättre, tack ska du ha. Vad har du pysslat och sysslat med idag? Idag har vi gett slintapäronen med Tyra. Och till efterrätt tänkte vi kokna heit väggen. Det låter gott.
Jo, det var riktigt prima. Igår vore knappersåsin och i överförgår så var det smörblöjta med saltfiskan. Det börjar riktigt vattnas i munnen. Ja, järit det här. Tyra åt så mycket så fick ta matsoda. För det var och med uppstötningar. Det lät som olkilåt och trion uppstod inte där hon såg. Oj då. Hoppas hon mår bättre nu då. Jo, man kan ju säga att hon gör det. Reparerar hon hemskt. Men jag väl mest då matsoda här. Sakari ringde studion också och ursäktade sig att han inte hann sanda vid postlådorna. Ja. Han slarvar så mycket med det salta sig. Så vi brukar kalla han för sockeri. I alla fall, har du någon hälsning, gratulation eller önskelåt på tapeten idag? I tänkte jag nu ha tapeter, men nej, hälsning ska vi väl måste skicka. Jag kan hälsa åt Sockeri och Tyra dotter. Och så skulle jag vilja höra Red Hot Chili Peppers Blood Sugar Sex Magic. Det skulle ju vara som en liten pik åt Sakari Sockeri då. Aj då, nu är jag ledsen men den skivan har vi inte längre i arkivet tyvärr. Nå sablar. Ska vi ta en Trio Domino-låt då igen? Jag vet jag måste gata åter. Då kör vi igång med Trio Domino och låten Galaxfiske. Ja, fiska säger han de Sockeri dålig å på, så det passar riktigt bra. Tack ska du ha då igen för att du ringde och ha en riktigt trevlig dag. Mä? Ha en trevlig dag. Ja. Tervetuloa huippusvängiin, eli supersvängen. Juontaja Håkan on tänään kotona flunssassa, eli minä olen Olavi ja minä tuuraan tänään Håkania. Ja nyt otamme puheluita vastaan. Ja ensimmäisenä soittajana on Benita Uttermossanista. Hyvää päivää, Benita. Olet soittanut Supersvängeniin. Kva? Olet soittanut Supersvängeniin. Håkan on tänään kotona flunssassa ja siksi minä, Olavi, toimin tänään Supersvängenin juontajana. Jaha. No se on tämä Benita tänne Mosanin kylän päästä. Hei Benita, mitä olet tehnyt tänään? Minä olen Tyrän kanssa katso Bingolotto VHS-pelarista. Tyrä tykkää Leif Lokke Tulson, minä ei. Onko sinun kaverin nimi Tyrä? Onko se jo Tyra? Ai niin, Tyra. Aivan. Hördu, nu byter jag kassett i VHS. Mistä TV-ohjelmasta sinä tykkäät, Benita? No, minä katso vaan YouTuben heavy-rockia. Aivan. Mitä musiikkia haluaisit kuulla tänään? Minä ei ole kuule kauan maukka perusjätkä säpinää. No en kyllä minäkään. Minäpäs tarkistan arkistosta. Ja från Perusani Vaukka. Han pratar bara finsk i Supersvängin idag. Fråga om man hör någon finsk dansmusik då. Benita,
Valitettavasti meillä ei ole Maukka perusjätkää arkistossa. No Sablar, ei kun Pernarutto. Voisinko tarjota sinulle Trio Dominon Odehtu Jurva sitten? No, kai se pitää kävellä se sitten. Laitetaan Odehtu Jurva soimaan. Kiitos, että soitit ja hyvää päivän jatkoa sinne, Benita. Mitä? Hyvää päivän jatkoa sinulle. Jaa.